Men snälla Marcus de Morte, nu får du väl ändå skärpa dig. Alltså du kan inte hålla på och vara så här brottslig. Hej på dig Josefin. Jag tänkte bara säga att nu har jag äntligen fått sett hur Klara ser ut. Och jag kan säga så här, det var den fulaste tjejen jag haft att göra med, alltså. Som beundrare. Alltså det var en jävla ful tjej. Alltså visst, okej, jag har varit kär i hennes mage. Det har jag faktiskt varit, det måste jag erkänna. Men det var den fulaste tjejen jag har haft att göra med hittills. Hon var jävligt ful. Och jag menar, jag har varit jätte sugen på magmys med henne. Men sen när jag fick se hur hennes mag, eller med, ja, när man såg hela hennes mage plus utseende, alltså ansiktet, då svalnade alla mina känslor för hennes mage. Så ful var hon. Och då sa jag direkt så här, nej, du är inte min typ av tjej och sådana saker, du är för ful. Och dessutom har hon ju också försökt att få sig en plats också till villan och alla sådana saker. Hon är inte min typ av smak. Jag kan inte ha MM med någon som jag tycker är för ful. Och det var faktiskt Klara. Jag har sett hur hon ser ut nu. Och jag känner liksom att man måste ju ha någon form av attraktion till henne. Om man ska ha MM med henne eller bo med henne eller något sånt där. Men hon har verkligen försökt. Och min magkänsla sa nej, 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 nej. Och sen fick jag se hur hon såg ut nu. Och min magkänsla sa helt och hållet rätt. Så nu förstår jag ju varför jag har liksom, varför jag har liksom känt så här mellanåt. Att liksom att jag har dragit ner hennes poäng och sådana saker. Och jag är glad att jag gjorde det. Hon ser jävligt ful ut. Hon är inte min typ av smak. Och när jag fick se hur hon såg ut, då försvann ju alla mina känslor för hennes mage också. Så att jag är inte sugen på hennes mage mer. Hon var jävligt ful. Nej, det är ingen tjej för mig. Det är inte min typ av smak. Och hade jag vetat det från början, då hade jag inte varit så här osäker och liksom varit liksom sugen på hennes mage. Hade jag vetat det, då hade jag inte brytt mig. Men man måste ha utseendet också. Även om jag går på personligheten så tycker jag ändå att de tjejerna jag har idag har faktiskt det bästa utseendet. Som jag kan få ut av idag. Det är liksom, man måste kunna, när man ska träffa familjen på högtidsdagar som, ja nu är vi ju inte där än visserligen, men när man har, ska jag säga, jag ska snart käka frukost för jag börjar bli hungrig som fan här. Men sommar, grillkvällar, kräftskivor, högtidsdagar, vad är det då? Det är födelsedagar, advent, uppesittarkväll, julafton, nyårsafton och sådana saker. Jag skulle inte vilja ha alla de här sakerna med henne. Så ful var hon. Man måste ju ha någon attraktion och det ska vara någon som är kul att titta på och liksom sött att titta på sådana saker. Men hon ser inte ett dugg bra ut för mina ögon. Och sen med tanke på hur hon var så jävla känslig också, som vi sa förut, jag är faktiskt glad att hon var det. Nu när jag vet hur hon ser ut också. Och jag har inte vetat om det innan. Hon var jävligt ful. Absolut. Och sen så försöker hon också locka mig till att försöka bo med oss i villan. För det ville hon ju faktiskt. Men nej, absolut inte. Det går inte. Och sen försökte hon med massa dumheter också. Nej. Och sen är det också så här. Men nu får du sluta att spela upp saker och ting framför Klara. Hon var tyvärr ful. Och är det nu så att du skickar upp fler, spelar upp flera röstklipp för henne, då får du gult kort av mig. Men ja, hon var inte söt, det kan jag säga direkt. Hon var inte snygg och så vidare för mina ögon. Absolut inte.
Hej hjärtat. Ja, jag kanske var lite, alltså jag förlåt, alltså, men jag blev nästan äcklad utav det jag fick se. Alltså hon är inte min typ utav smak och sådana saker. Hon var, förlåt, men ful. Skitful, tvärful. Alltså det var, tänk att jag har. Alltså, nej. Jag nöts. Alltså, jag kan säga så här, jag tappade nästan aptiten för så många gånger som jag fått sprut för henne. Och sen nu när jag får se henne, hur hon ser ut. Alltså, det är ingenting jag gör om. Och det behöver jag inte göra heller. Men hon är inte min typ utav smak och inte mago eller någonting. Allting fallerade och jag är jävligt glad att det gjorde det. Och jag är glad att hon såg ut som hon gjorde, för då behöver jag inte längre ödsla tid på. Alltså hade hon varit betydligt mycket snyggare och allting än vad oss alla andra är, då hade jag ju. Ja, då hade jag ju fått tvungen att prioritera om lite. Och jag är glad att jag inte behöver det. Men ja, jag önskar henne all lycka till i alla fall. Det gör jag faktiskt. Ja, jag tänkte så här. Du har ju gjort en film till kalendern redan. Jag tänkte att skulle du kunna göra. Jag tänkte att jag skulle kunna göra uppåt 4, nej, 14 stycken julkalendersluckor. Och så kan man blanda dem lite grann med era andra, tänker jag. Så om du har någon mer idéer och tankar så får du jättegärna sponsra. Lägg in allting i ett USB-minne och idag så ska jag jaga, det kanske jag sa. Efter en mick då till Kajsa. Men allt tyder på att det blir en Rode mikrofon. För när jag kollar på alla andra som har mickar och sånt där så ser man ju klart och tydligt att fan, de har ju faktiskt mikrofoner som är utav den Rode. Så. Oj, oj, oj. Fan vad du verkar stå på hennes sida då. Alltså, jag tycker hon är ful. Man måste få säga att tjejer är fula. Och hon är inte en snygg och ja, hon är inte en söt tjej. Hon är bara inte min typ utav smak. Kommer du ihåg att jag sagt till dig när vi fick kontakt att jag är ingen kille som säger att någon är ful om jag inte menar det. Jag sa ju redan från första början att du var söt och jättefin som du var. Och det har jag menat. Hade du varit ful så hade jag ju sagt det. Men Klara är inte en fin tjej. Hon var ful. Men jag är inget troll i alla fall. Och dessutom så är det så här. Hon har inte visat sig. Och hade, alltså hon har inte visat sig förrän i natt nu. Och hade hon visat sig innan som du har gjort och alla andra har gjort, ja då hade jag inte släppt fram henne. Men det känns som om du vill ha med henne, men hon kommer inte vara med. Nej. Idag ska jag i alla fall klippa mig hos familjen. En annan fråga då. Behöver vi ha en SDT-prat till angående om det här datumet? Vi kan vara kompisar vid sidan om, även fast hon inte är magsexkompis eller bor i villan, så det är lugnt. Ja, men det är okej med. Alltså det blir din del utav kakan. Men jag vill inte ha med henne. Och dessutom, jag har fått höra många gånger under min uppväxt också att jag är ful för andra tjejer. Och man måste ju ändå få tycka vad man vill. Vi lämnar det jobbiga bakom oss. Jag tänker på, nämnde du någonting förut om, nu vet inte jag hur din mage ser ut idag, men
Men har du någon form av någon tomtemask eller tomtemask men någon form av någon mask framför som du kan ha på ansiktet? Jag tänker att det viktigaste i alla fall är ju att din mage syns lite grann. Men att du ändå typ har någon form av tomtekläder eller någonting sånt. Leverantörskompaniet.